heter Cecilia Brännvall och jag är projektchef från Statens fastighetsverk. Jag heter Torun Hammar, jobbar också på Statens fastighetsverk och företräder projektägaren i det här projektet. Statens fastighetsverk har statens förtroende att förvalta väldigt mycket av statens fastigheter helt enkelt, och det kan gälla eller många viktiga fastigheter. Det kan vara kulturmiljöer eller som det här, statligt byggnadsminne. Det är regeringsbyggnaderna. Det är väldigt mycket av våra ambassader utomlands och kanske då en liten bubblare att vi också förvaltar en sjundedel av Sveriges yta i form av bland annat fjällnära skog. Det är ett uttjatat ord, men det är väldigt, väldigt komplext. Varje byggdel eller varje moment i det här projektet i princip har sin supersvåra del, eller att det har någon extrem punkt eller någonting som är speciellt. Ja, nu är vi utmaningen att ta hand om det här projektet. Vår driftorganisation träder in och ska se till att klimatet fungerar, att byggnaden fungerar för sina ändamål. Ja, öppnandet är ju bara en dag så att säga i en förvaltande organisationsliv, så projektet ska ju så småningom stängas naturligtvis om byggnaden här, men vi fortsätter med vår förvaltning precis som Cecilia sa, och det innebär ju att vi har väldigt mycket intrimning. Nu kommer publiken in, nu ska vi se att allting fungerar för dem och göra justeringar om det behövs och förhoppningsvis förvalta det här i många, många år till.